sitter i mitt rum, tänker för mig själv. Visst är det undligt i vårt liv, ena dagen ljus, den andra är mörk. Sett ur olika perspektiv, men jag förmodar det är livets gång, det som poeten tecknar i sång. Men vad hjälper det mig när jag sitter i mitt rum med kroppen fasthållen i en tång? Livet för mig började 56. Jag hoppade ut med en stor aptit. Allt jag ville smaka, allt jag ville nå, också det som var förbjuden frukt. Men jag förmodar det är livets gång, det som poeten tecknar i sång. Men vad hjälper det mig när jag sitter i mitt rum med kroppen fasthållen i en tång? La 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 la. La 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 la. Kanske du tycker jag målar allt i svart, men jag kan lova dig att i natt kommer en kvinna så fager och så skön, smeker mig i drömmen med sin bön. Men jag förmodar det är livets gång, det som poeten tecknar i sång. Men vad hjälper det mig när jag sitter i mitt rum kroppen fasthållen i en tång? Men jag förmodar det är livets gång, det som poeten tecknar i sång. Men vad hjälper det mig när jag sitter i mitt rum med kroppen fasthållen i en tång?